Det finns få områden där det är så viktigt med snabbhet som i företagsvärlden. Ibland så kan det skilja på några timmar mellan en fullträff och ett praktfiasko. Men det verkar inte bankerna ha samma uppfattning om. Har du någonsin hört talas om någon som har gått in på en bank och kommit ut direkt därifrån med pengar i näven? Nej, om de inte hade en rånarluva på sig, förstås. Men vi på Prioritet Finans, vi är inte en bank. Alltså måste inte vi följa de här finansiella hastighetsbegränsningarna som finns. Vi kan ligga och glida i vänsterfilen med nedfälld blinkers, redo att hjälpa dig och rycka in med kort varsel. Så om du skickar in dina fakturor till oss på morgonen så kan du ha pengar på ditt konto redan på eftermiddagen. Och det klarar aldrig Handbromsbanken eller de andra av att matcha. Vill du veta mer? Ring oss idag så berättar vi mer om hur vi kan hjälpa ditt företag.